och tillsammans med lagen så spår också våra maskotar som idag kommer ifrån Frej Fredrys, pojkar 06. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Ja, då är det dags för det vi alla har väntat på i halvtid här. Vi ska förvänta dragning i Frej Pebys teamlotteri. Och det spännande är ju, vem ska bli ägare till den fina skåda segern som finns markerad borta i Kjorsen? Dragningen ska förväntas av Sixten Sexton som är Pebys kommuns tillståndsgivare för detta. Han kommer att dra en lott och låta där vi har 843 lotter. Och sändningen stiger. Sixten går fram mot lådan för att ha en lott. Och på denna lott så står det alltså 0931, alltså lott nummer 931. Och vi ska alldeles strax berätta vem ägaren är till denna lott. Det finns vissa sätt som går på den här.
Thank you.
Thank you.
Sebastian Göransson kommer in.